Han är så fucking dålig. Hans Mewtwo-bajs. Nej, han körde fucking Inkling. En till och med värre karaktär. Han körde Inkling helt ombrytbar. Han körde fucking Mewtwo-bajs. Han körde Mewtwo också. Jag svär, han körde inte mot dig, men generellt. Jo! Nej, han körde Det ser ut som att jag spelar. Jag ser inte, han gissar inte fallet. Han är absolut inte cool. Det är ju inte cool. Hon ser bara cool ut. Hennes animation ser cool. Det gjorde det sådär. Jag vet, man sprang in och bara, nu ska jag rulla igen. Jag tyckte jag Captain Sack. Vad heter Captain Sack som går ut med upper, och så blir det typ såhär jättetidigt att spela. Jag vet inte. Innan den blev bannad. Jag vet inte. Har du inte spelat den här kräkten? Men du postade inte. Så det var bara... Okej, jag spelar... För det mesta två karaktärer. Den coolaste karaktären för att säga. Och sen så spelar jag Roy. Okej, okay, Roy är lika cool som Chrome. Men Chrome är coolare. Nej, alltså Chrome är bättre egentligen. Nej, alltså egentligen. Om Chrome hade så här Roy's cover hade Chrome varit bättre. Det är bättre egentligen. Bara Chrome's downfield är bättre än hela Roy's kill. Alltså det här movet är så broken, det finns ingen counterplay till det. Roy's downfield, inte med den. Det är inte Chrome's weapon som strike längre. Nej, alltså den är typ strike längre. Chrome's S-match är actually top 3 i spelet. Om inte bäst. Den är actually ridiculous. Den träffar allt. Yeah. Roy smashes så är de inte riktigt. Kolla, Krom är bara lite Mac, alltså jag ska inte ljuga. Lite Mac on stage med tvärg. Anna, Pyramid for Recovery, men sämre. Om den bara inte hade en hitbox, alltså. Om den bara inte hade en hitbox. Bowser. Male rage. Manlig ilska. Jag spelar med honom. Du spelar Bowser lite som Obba. Det är cool. Du känns som om du kör. Jag ska gissa dig. Säg två saker. Roll. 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 Roll.
Det är någon som har varit med nu. De enda som är blå-röda med är Marvel, Roy och Betalten. Vilket spel blev du inte med? Okej, vet du vad? Vänta. Har din karaktär ett svärd? Jag svär, det är Marv. Det är Ike. Okej, det är bra. Var det bra? Men Ike är blå-röd. Han har bara blå hår, men outfit är inte röd. Nej, hon är absolut inte bättre än jag tänkte ha en... Skitsvår att spela. Ey, det är sant. Du vet att det är sant. Sonic Highland är ganska svårt att spela. Jag hade fattat varför, alltså den har aldrig... Det är så här. Men för aldrig, den har aldrig connectats ens. Nej, det har aldrig varit en trick. Jag har aldrig fått det varför. De bara designade det. De buffade så här. De fixade, vad var det, Wolfs jävla? Nej, det är intentional. Why? But, ey, för det är det. I'm happy for you, though. Det har aldrig varit en